vill ha korv. Jag vill ha korv. Jag vill ha korv. Räksallad. Jajamensan, form ska jag ha. Ja, det tar den 5 minuter. 5 minuter? Bara spö, sätebonde. Nej, jag vill ha korv. Ska du ha någon ketchup? Form ska jag ha. Glasena på också. Jajamensan. Sådär ja. Fan, korven är ju bränd. Det är väl du som är bränd? Ska jag köpa korven i arslet på det, eller?